Hej på er, hoppas att allting är bra med er. Jag tänkte bjuda in er på lite söndagsmys här inne. För det var det jag tänkte att vi skulle ha i den här videon. Vi ska ha det riktigt gosigt tillsammans. Och så ska jag också berätta en liten hemlighet för er. Och en ledtråd till den, den finns här bak. Det är nämligen så att jag har fått den stora äran att bli utvald av FOREO som en av deras ambassadörer för resten av det här året. För resten av 2021. Ja, det var ungefär sådär jag kände när jag fick frågan från dem. Jag vet inte hur många gånger jag har pratat om FOREO med er, för att jag älskar verkligen deras produkter. Jag använder deras produkter varje dag, har gjort det flera år. En annan sak som jag verkligen tycker om med FOREO är att hela tanken med det, förutom att det är otroligt bra produkter, är att liksom investera i sig själv, att prioritera sig själv, att sätta liksom den som borde vara först i ditt liv, sätta den först och ta hand om dig själv och tillbringa tid med dig själv. Och utöver allt det som jag redan gillade med FOREO så blev jag så glad när så här stora företag, FOREO är ett svenskt företag men de har vunnit hundratals priser internationellt och finns liksom i jättemånga länder. När de väljer att ha någon som jag som ansikte utåt och som ambassadör, det betyder väldigt mycket. Nog pratat om mig, nu tänkte jag att vi skulle gå in på själva myset och min lilla hudvårdsstund. Och där ska jag också visa FOREOs senaste nyhet. Jag har ju flera gånger tipsat er om FOREOs rengöringsborstar. Hela deras rengöringsborstserie heter Luna. Men det här är den stora nyheten som heter Luna 3+. Och den här, hörni, den kan saker som de andra lunorna bara kan drömma om. Luna 3+, har nämligen den vanliga härliga rengöringsborsten fram och massagefunktionen bak. Men nu har den också värmeterapi och mikroström. Värmen kommer här och den hjälper porerna att rengöras på djupet. Och den gör också att resten av dina produkter i din hudvårdsrutin tas upp lättare efteråt. Alltid innan jag rör mitt ansikte så tvättar jag av händerna så att de är helt rena. Sen brukar jag faktiskt blöta ner mitt ansikte bara med vatten först. Så att det är blött. Och sen så tar jag min FOREO och min rengöring. Jag använder FOREOs egen rengöring som heter Microfoam Cleanser. Den är så bra och passar perfekt för mig med känslig och torr hy. Jag tål inte alla rengöringar och alla krämer och så för jag är lite känslig. Men den här är väldigt snäll men jag är också väldigt ren. Sen trycker jag bara på knappen som finns här på baksidan så drar den igång. Sen kör jag bara cirklar med den här runt i hela ansiktet så att alla porer blir uppvärmda, rena. Och sen så sköljer jag bara av min FOREO och mitt ansikte och torkar av mig. Vet ni, jag var tvungen att ta loss kameran och stativet för jag ville bara att ni skulle få se på nära håll hur ren min hy är. Alltså man ser faktiskt hur ren den är för att inte tala om hur ren den känns. För det är väl det första jag märkte när jag började använda FOREO för första gången för flera år sedan. Så insåg jag att, herregud, är det så här hyn kan kännas när den är riktigt ren? Det är liksom, det går inte att beskriva. Jag önskar att ni kunde känna på min hy. För att det är som en helt annan känsla än när man tvättar med händerna, tycker jag. Och efter att jag har tvättat och sköljt och torkat så använder jag min vanliga toner. Det kan du bara ta den du har hemma. Och sen ska jag visa en så kul sak som vi ska göra tillsammans med serumet. Oj, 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 håll i er. FOREO har sitt egna serum som heter just serum. Det här är faktiskt en ny förpackning. Jag har det sedan innan. Och det har gått varmt hos mig. Ni ser ju att jag har använt en hel del för jag tycker att det här är ett superbra serum. Och nu ska vi använda den här spännande baksidan. För att på baksidan så har den nämligen två små knoppar där det kommer mikroström som överför låga spänningar direkt i huden. Det stimulerar huden och behandlar fina linjer. Det liksom bryter ner hudens celler så att de återbildas och blir ännu starkare. Så det jag gör då är att ta serum in mitt ansikte. Och FOREO har ju en app som man kopplar ihop med Bluetooth. Det är jätteenkelt, man trycker bara på startknappen och startar Bluetooth-telefonen. Och där kan man då välja vilken mikroströmupplevelse man vill ha. Och då gör jag bara som hon gör, så blir det rätt. Sen låter jag bara serumet sjunka in och sen följer jag upp med min vanliga ansiktskräm. Innan ni går iväg och hemmaspa-myser själva hos er så skulle jag bara vilja passa på att säga att oavsett vilken liksom rengöringskräm jag har provat genom åren så har den stora skillnaden inte varit vilken kräm det är utan om jag har använt den med min Luna eller inte. Sen är det här givetvis en produkt som kostar mer än att liksom använda händerna, de är ju gratis. Men det gör en jättestor skillnad och dessutom är det verkligen en investering för det här är en produkt som inte
ta slut. Alltså det är inte som att en burk liksom, en kräm eller någonting, när den är slut så är den slut. Utan den här laddas ju upp ner i spel. Och kanske också ett sånt här år när man inte har kunnat gå på typ en massage eller en ansiktsbehandling eller på spa. Och nu förutsätter jag verkligen inte att alla kan det något år. Men jag tänker att om man hade planerat att göra något sånt och nu inte kan göra det, så kanske det är läge att passa på att skapa ett riktigt bra och mysigt och effektfullt hemmaspa istället tillsammans med just Luna 3+. Och den här varar ju också väldigt mycket längre än vad en enda ansiktsbehandling som man går och gör ute någonstans gör. Mer info om produkterna hittar du i min text här nedan och i min bio så finns det också en direkt länk till var du hittar Luna 3+. Nu hoppas jag att du får en fortsatt mysig söndag och ett bra avslut på helgen och att du tar dig lite tid för dig själv.